HVTV Live presenteras av Unionen, PVC. Välkommen tillbaka till HVTV Live efter värmningen. Jag kan börja med att meddela att vi har en rolig nyhet att berätta för alla HV-fans här ute. Det är nämligen så att Andreas Jämtin är tillbaka i HV71. Blev klart alldeles nyss och kommer spela med HV71 inom kort. Johan Hult, din kommentar till det här? Fantastisk karaktärsspelare som kommer in. Han har varit här förr, känner om många spelare i laget. Han kommer smälta in, rätt in. Mm. Andreas är faktiskt på gång hit. Han kommer nog alldeles strax förhoppningsvis. Han är precis kommit till Kinnarps Arena. Vad tror du det här betyder, just den spelkaraktären du beskriver för HV71? Ja, men det är ju bara att titta på i Linköping att hur mycket han har betytt för dem. Jag tycker att Andreas de senaste åren också, sen han lämnade HV71, han har mognat lite i sitt spel. Han har visat att han kan vara en väldigt kreativ spelare, skapa målchanser och framförallt att han kan göra mål också. Jag tycker det har varit en fantastiskt bra utveckling på honom. Det ska bli enormt spännande att se han i HV-tröjan igen. Mm. Nu är han på ingång här. Ska få på han en mick här bara. Först bara kort. Välkommen Andreas. Du får ta plats jämte Johan Hult här sen. Ska gå. Ja. Ja, Andreas, välkommen tillbaka till HV71. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Fantastiskt roligt. Sugen på att dra igång, så det här, ja, det är en jäkla utmaning, men det är som sagt, det är jättekul. Ja, hur kommer det sig att det blev HV71 under säsongen så här? Ja, efter många om och men, så det finns ingen större anledning. Jag har haft en liten längtan att komma tillbaka och spela här igen då. Laget som HV har i år är fantastiskt bra om man ser det på pappret och som vi har spelat mot. Så jag vet, jag har kommit till ett bra lag och framförallt så är det är en jäkla karaktär och det skulle vara jätteroligt att vara med i den bussen. Har du saknat HV71 och HV-publiken? Ja, men det är klart. Det är något speciellt med HV. Jag lyckas oftast först spela här och så gå till ett annat lag för att sen komma tillbaka. Så självklart så är det speciella band mellan just mig och HV71. Då. Så det, man, även om det inte är min moderklubb så det känns nästan lite grann som att det är min moderklubb fast det inte är det. Mm, härligt. Du spelar det här mellan 03 och 08, Andreas. Vad är det för typ av spelare idag jämfört med när du var sist? Ja, Davidsson och Petrasek och Per Ledin är kvar sedan den tiden. Mikko Lohm också då. Sen så tycker jag framförallt att backsidan ser bra ut. Den är tung och det är svårt att komma in på kassen mot just Hove. Jag tycker också passningsspelet är väldigt bra. Pucken går väldigt snabbt mellan lagdelarna och jag tror det kan passa mig riktigt bra. Har du förändrat som spelare någonting sedan den tiden? Ja, det är klart. Jag har väl tagit en del kliv på det personliga stadiet. Jag hade en jättebra utvecklingskurva i Linköping då. Sen så kommer man ju alltid i vissa perioder när man kanske känner att man behöver göra något extra för sin karriär för att ta ytterligare steg. Och det är väl ungefär den tidpunkten jag är just nu. Att jag själv behöver spela ännu bättre, kan jag känna. Men det gick ju väldigt bra, inte minst 08 när ni vann guld och svinen med Per Ledin och Jämtin och sådär. Har du saknat den tiden? Ja, alltså det var ju en speciell tid. Vi hade ju ett fantastiskt lag då, det ska man inte glömma bort. Men det har alltid varit ett bra driv i just HV71s lagbyggen hela tiden då. Det är en viss speciell karaktär på spelarna som spelar i HV. Det, som brukar prägla hela laget. Alltså det är väl framförallt där jag känner att jag passar rätt bra in. Mm, hur ska det bli att komma in i omklädningsrummet och snacka med Ledda de här igen? Nej, men det kommer bli jättekul. Jag brukar ju prata med en del grabbar efter matcherna. Så det är klart att man har saknat det, så det. Men sen så är det viktigaste det är ändå där ute på isen. Det är därför jag är här. Jag tror att jag kan bidra med rätt mycket, förhoppningsvis. Mm. Ja, Johan, vad kan Andreas bidra med? Nej, men vi pratade om det lite innan här just. Jag tycker också att Andreas har visat sig när han lämnar HV71. Dels det här att han har mognat som hockeyspelare. Det här med att du pratar om Svinen, Lerin och Jämtin, det finns liksom inte längre. Nu är det ordentligt duktiga karaktärspelare.
Andreas har också visat på sin tid i Linköping hur mycket han har utvecklat sitt offensiva spel. Det defensiva, det här slitgöra, tuffa jobbet har alltid funnits. Nu kan han gå in och skapa chanser på egen hand. Han kan vara en målskytt. Jag tycker han har ökat sina sidor som hockeyspelare. Och, ska inte svära TV, men fantastiskt glad att se han. Här i Kinnarps Arena och vet att han kommer dra på sig HV-tröjan igen. Mm. Superkul. Då frågar vi Andreas, när drar du på dig HV-tröjan igen? Ja, det kommer väl bli här inom en snar framtid då. Jag har haft lite små skador då, så det brickade en fot här i förra veckan då. Så det är väl den är på läkningsprocessen och det börjar bli bättre och bättre. Så förhoppningsvis någon gång kanske nästa vecka, jag vet inte riktigt. Men du är här i alla fall och ska börja träna med laget omgående? Ja, precis. Det är bara på med grejerna på direkten så är det väl träning som vanligt här imorgon. Ja, men då tycker jag att vi måste snacka upp kvällens match lite och sådär också. Vad tror du om ditt nygamla lag ikväll mot Luleå, Andreas? Ja, nej, men det är en tuff nöt att knäcka, men jag kollade även AIK-matchen där senast. Jag tyckte det såg riktigt bra ut fram till 5-2. Då. Sen så visst, det är väl lätt att man slappnar av när man leder med så mycket och att AIK kommer in lite grann i matchen. Men jag tyckte pucktempot såg riktigt bra ut. Men samtidigt ska man veta Luleå, det är också ett väldigt bra lag då, så det gäller verkligen att ha tålamod, för när de spelar på bortaplan så brukar de oftast tajta till det väldigt hårt i mittzonen, så har man tålamod och låter matchen gå och inte få någon sorts panik, då tror jag att HV kommer vinna till slut. Mm. Johan, vi var lite inne på det innan värmningen, vad tror du nycklarna blir liksom för seger mot det här svårknäckta Luleå som Andreas är inne på? Ja, men när man möter de här så kallade topplagen, det är dels att tålamod och sen alltså, du får inte ha för långa perioder där du sjunker ner i matcherna, utan här gäller det att vara på topp. Och det här HVs karaktär kommer in. Jag tycker det är rätt kul det här som Andreas säger med AIK. När man har mött AIK och Frölunda nu senast borta och vunnit de matcherna, så kan man veta att man har mött bägge de här lagen där de här har varit på väg uppåt. De har kommit in i matchen med stort självförtroende, både Frölunda och AIK. Och ändå går det HV in och tar tag i taktpinnen och bra pucktempo och går segrande i de här matcherna. Jag tycker det är fantastiskt bra. Mm. Härligt. Varmt välkommen Andreas. Tack så mycket. Det är ett nöje att ha det här. Det ska bli kul. Tror jag alla HV-fans tycker också, inte bara Johan Hult. Johan, du är tillbaka med analyser av den första perioden sen i periodpausen såklart. Och Andreas, vi hoppas vi får se dig på isen alldeles strax. Nu laddar vi för HV71 Luleå.